du vill ingenting, men du är sugen på Ulf-klippet. Ska vi plocka fram dig igen från speciellt slow motion. Ja, slow motion. När Epa alltså kallade dig för Ulf. Det är ju fantastiskt. Kommer det här? Ett hår. Ja, också undrar Ulf. Olof. Ulf! Ursäkta programledaren. Ja, också undrar Ulf. Olof. Ulf! Jag ser den programledarrollen trots detta hån. Men kan man en gång se? Till vill man se det. Ulf Lund. Men kan man se det precis som jag också undrar Ulf. Olof. Ulf! Ursäkta programledaren. Ja, också undrar Ulf. Olof. Ulf! Ursäkta programledaren. Vakthorn. Din egen axel från spana. Han blir orolig där. Vad är Ulf? Ja. Vad är Ulf? Ja. Men vad är det som han hade ju precis sprungit på Jörgen Lennart på vägen till studion och sa ja, jag hälsar till dig Ekvall, men inte till Lund. Nej. Ja. Varför då? Ja, jag vet inte. Jag måste ringa Lennartsson. Det verkar inte som jag spelar i Blåvitt nästa då? År. Jo, jag har försökt. Det är kanske därför. Mm. Ja. Ulf då? Vad var det som var så kul? Med Ulf? Ja. Alltså vadå, det säger väl sig självt. Ska man behöva förklara skämt också för alla som är humorbefriade? Nej, det är ju ett underskattat namn. Ja. Ja, det är ju väldigt underskattat. Ja, men det är ett härligt namn. En viktig fråga, gillar du Ulf eller Uffe mer? Är det vilket... Ja, Uffe gillar jag inte. Ja, kanske. När jag var liten, eftersom jag heter Olof, så att när jag var liten kallades jag Loffe och jag fick absolut inte kallas Olle. Det var också Loffe sånt. Min mamma sökte som en målsäkande robot. Och märkte Loffe gillar folk. Ja, det gör jag också. Men det är bara folk i Lund som kallar mig det. Men tog hon dem i kragen? Nej, såhär, hon är mer hård för än så. Det var riktigt... Mer hård för... Nej, vi går inte in på nej, mer. Nej. Hur säger man Loffe på skånska? Ja, Loffe. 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 Loffe Lund. Loffe Lund. I Lund. Ja, men då kommer jag ner till Lund. Kommer jag ner till Lund, säger jag, tjena Loffe. Är det så? Ja, då hoppar man till, vem fan är det? Det är nästan som Rydström, Östtids vakthorn. Man tittar omkring, vem fan är det nu? Loffe. Ja, men Loffe var ju ett stort namn på 80-talet. Ja, Janne Loffe Karlsson. Ja. Vi gick jämt. Tre månader, va? Ja.